Du, det är öppet där. Kan du hämta ett rep med en krok i ena änden så här? Rep med en krok i ena änden? Ja. Vad tror du är? På fångarna på fortet eller? Ja, men det är du och jag nu. Ja. Sju sekunder, akta spindeln. Hoppa i taket, släng ner väggen. Sju sekunder, ta i nu då. Tiderna, ta i nu då. Sju sekunder. Du får 30 bajarder med dig. Får tappa 5. Ta 30 bajarder. Ja. Sju sekunder. Ta i nu då. Bettan, hade lite svårt att sova så du så jag gick upp och tog lite mjölk. Snygg pyjamas. Ja. Vet du vad klockan är? Ja, hon är väl lite drygt 11. Just det, hon är 5 timmar över 11. Va? Oj. Vet du hur länge Ina och jag stod och väntade på er utanför teatern igår? Teatern också? Bettan, förlåt mig. Det körde ihop sig lite grann, Bettan. Var det en rolig pjäs? Ja, hur ska jag kunna veta det? Du har ju biljetterna. Oj, ja. Just det. Oj, då är det den där du kan säga. Vad är det? Nej, det är ingenting. Ingenting. Ja, det är ju någonting utanför fönstret. Utanför fönstret är ingenting. Nej, men herregud. Det är det inte alls. Ja, men är det Nisse? Nisse? Ja, det är Nisse nu. Ja, nu. Jo, det är Nisse som är. Han ska säkert bara lämna tillbaka sin paraply som han var här och lånade, förstår du? Nisse, hej! Är du som är fader Farah? Vad håller ni på med? Tack för lånet av paraplyn! Ja, tack ska du ha. Det var ingen orsak.